Men Anders, kan vi börja med att du själv får berätta om flytten till Ottawa och hur du upplevde det? Ja, nej, det var en väldigt speciell dag när jag blev tradad där. Det var, ju med Vancouver, var vi i Ottawa och skulle spela mot Ottawa den kvällen. Så att satt faktiskt åt lunch med mina dåvarande lagkamrater i Vancouver när jag fick telefonsamtalet att jag hade blivit tradad. Och då var det snabba ryck och packa ihop väskan på rummet och byta hotell och sen ner till ishallen och träffa tränarna och allt sånt där. Så att det var många tankar som snurrade i huvudet den dagen. Och det var lite speciellt att komma upp på uppvärmningen och se sina lagkamrater, hade väl 6 timmar sedan på andra sidan isen. Så att det var en helt ny erfarenhet, men nu idag är det någonting man kan titta tillbaka på, ha lite roligt åt och skratta åt, och kommer förmodligen ha det är en väldigt bra historia sen om när man har slutat spela. Men hur är det annars på en sån grej? Man ser, du inledde säsongen med en ny målvaktstränare hemma i Clark och ni fick ett bra samarbete, du och Markström, och sen helt plötsligt bara över några sekunder så är man ett helt annat lag. Ja, men så är det lite i den här branschen, så här borta i NHL. Det kan svänga väldigt, väldigt fort. Och som du sa, fick en ny målvaktstränare i Vancouver, samarbete, jättebra kille, jättebra målvaktstränare, funkar jättebra med honom. Sen tycker jag själv, jag fick en bra start, sen blev jag skadad i november och missade november månad i princip, och sen efter det hade jag lite svårt att hitta tillbaka till mitt spel igen, och sen var jag traded och hamnade i Ottawa. Så att, men ända sen jag kom hit till Ottawa tycker jag har kommit tillbaka till mitt spel och fått mycket, mycket förtroende från tränarna och organisationerna, och fått spela ganska mycket. Så att sen jag tillbaka på, så har väl flytten varit ganska bra för mig hittills. Ja, kan man sätta fingret på vad det är? För alltså, siffrorna pekar ju spikrakt upp och sen flyttar nu och ditt spel är bra, du får mycket förtroende. Vad kan man sätta fingret på varför det blivit så? Nej, det är väl, finns väl aldrig någon enkel anledning skulle jag tro, men det var mycket. Anderson var skadad när jag blev tradad och fick spela mycket första 3 veckorna jag kom hit, fick spela nästan varje match i princip, och det gör att man känner förtroende från tränarstaben och organisationen, och man behöver inte tänka så mycket som målvakt då. Man bara går ut och spelar matchen när man vet hur man ska spela, och det underlättar. Spelet är nog snabbt, så att börjar du tänka där ute då är det svårt, så att det är som bara att du, allting kommer med dig som själv när du får spela mer regelbundet. Så att det är väl en av anledningarna jag skulle tro. Du har redan gjort fler NHL-starter än vad du gjort någon säsong tidigare. Ser du att du är i din bästa säsong hittills i karriären? Ja, det vet jag väl inte. Statistiskt sett så är jag väl inte det, men jag känner mig väl att jag har tagit stora steg, jag har tagit några steg framåt i min utveckling den här säsongen, och som jag sa efter jul här, det var det kul att få spela mer regelbundet än vad jag gjort tidigare, och det är väl någonting som jag kanske hoppas få göra mer i framtiden, men för att göra det så måste du också prestera och leverera när du får chansen, så att det går väl lite hand i hand där. Ett kontrakt som går ut, är det några förhandlingar som är påbörjade? Nej, inte ännu faktiskt. Så att, vi får väl se vad de sätter oss ner efter säsongen och se vad de säger här. Men det är väl det jag sagt till min agent också. Försöker spela färdigt säsongen här och inte fokusera så mycket på framtiden, utan försöka ta lite mer här och nu. Och sen får vi se, ju mer puckar jag räddar, desto lättare är att få ett kontrakt. Så att, det är väl det mitt fokus är på nu, att spela så bra som möjligt, förbereda mig så bra som möjligt för varje match, och får vi se vad framtiden har sen. Sugen på VM om du blir uttagen? Ja, absolut. VM tycker jag alltid är jätteroligt att spela, och fick väldigt mycket mer smak från förra säsongen där i Köpenhamn. Sen är det också lite annorlunda när man inte har kontrakt och sånt där. Men vi ska prata med lite mina agenter, och sen får väl först och främst se om de Tre Kronor vill ha mig, när man kan ta ett beslut om det, men det är klart att det är intressant.